Hej! Då är det dags igen. Idag är det lite jubileum. Det blir 50:e uppladdningen. Det är lite roligt. Kul att du vill lyssna. Idag ska vi läsa Pippi firar födelsedag. Och det är ju Astrid Lindgren som har skrivit och Ingrid Wang Nyman som har varit med och tecknat. Förlaget är Rabén & Sjögren. Titta hur mycket kakor det här. Det är nog födelsedagskalas på gång ordentligt. Spännande. Vill du läsa mer om Astrid Lindgren? Hon som har hittat på alla de här roliga. Och Ingrid Wang Nyman, så kan man läsa på rabenasjögren.se och astridlindgren.se. Där finns det jättemycket att läsa. Men nu ska vi läsa Pippi firar födelsedag. Nu kör vi. En dag hittade Tommy och Annika ett brev i sin brevlåda. Till Tommy och Annika stod utanpå. Och när de öppnade så hittade de ett kort där det stod så här. Tommy och Annika ska komma till Pippi på födelsekalas i morgon eftermiddag. Klädsel vad ni vill. Tommy och Annika blev så glada att de började hoppa och dansa. De förstod mycket väl vad det stod på kortet, fast det var lite underligt stavat. Pippi hade haft ett rysligt besvär med att skriva det. Oj. Visserligen hade hon inte känts vid bokstaven i den där gången när hon gick i skolan. Men faktum var att lite grann kunde hon skriva i alla fall. På den tiden hon seglade på havet i båten Hoppet Tossa med hennes pappa så brukade en av matroserna på hennes pappas båt sitta med henne på akterdäcket ibland om kvällarna och försöka lära henne skriva. Tyvärr var Pippi inte någon vidare uthållig lärjunge. Rätt som det var så kunde hon säga. Nej, Fridolf. Han hette Fridolf, den där matrosen. Nej, Fridolf, nu ger vi katten i det här och så klättrar jag upp i masttoppen och ser efter vad det blir för väder imorgon. Så därför var det inte så underligt att det gick lite trögt med skrivningen. En hel natt satt hon och plitade på det där bjudningskortet. Och fram på morgonkvisten, när stjärnorna just höll på att blekna över Villa Villekullas tak, så tassade hon över till Tom och Annikas villa och stoppade ner brevet i deras låda. Så fort Tom och Annika hade kommit hem från skolan så började de göra sig fina till bjudningen. Annika bad sin mamma att hon skulle krusa henne i håret. Och det gjorde hennes mamma. Och så band hon ett skärt sidenband i Annikas hår. Fint. Tommy kammade sig med vatten för att håret skulle bli riktigt slätt och fint. Han ville minsann inte vara lockig han. Sen ville Annika sätta på sig sin allra finaste klänning. Men då sa mamma att det var inte värt, för Annika brukade sällan vara riktigt ren och prydlig när hon kom hem från Pippi. Så Annika fick nöja sig med sin näst finaste. Tommy brydde sig inte så mycket om vad han hade för kläder, bara han var någorlunda snygg. Men visst blev de fina. De hade förstås köpt en present till Pippi. De hade tagit pengarna i sina egna spargrisar. Och på hemvägen från skolan hade de sprungit in i leksaksaffären vid Storgatan. Och köpt en mycket fin... Ja... Vad det var skulle vara en hemlighet än så länge. Så det får du inte veta nu. Nu låg presenten insvept i grönt papper med mycket snören om. Och när Tommy och Annika var färdiga tog Tommy paketet
Och så traskade de iväg, följda av mammas ivriga förmaningar att akta kläderna. Annika skulle också få bära paketet en bit. Och när de lämnade fram det så skulle de hålla i det båda två, kom de överens om. Här är de i leksaksaffären och letar efter vad de ska köpa för någonting. Och då, när man tittar på alla sakerna i affären så då måste man ju få leka lite när man tittar också, eller hur? Det tycker i varje fall jag är bara rätt. Få titta lite på sakerna. Man var nu inne i november månad och skymningen kom tidigt. Det blev kvällfort. När Tommy och Annika gick in genom Villa Villekullas grind så höll de varandra hårt i handen, för det var bra nog mörkt i Pippis trädgård. Och de gamla träden höll just på att tappa sina sista blad. De susade dystert. Höstaktigt, sa Tommy. Men så mycket trevligare var det att se att de alla upplysta fönsterna i Villa Villekulla. Här, de lyser i fönsterna. Och veta att man skulle dit på födelsedagskalas. I vanliga fall så brukade Tom och Annika kila in köksvägen. Men idag gick de stora ingången på framsidan. Hästen syntes inte till på verandan. Tommy knackade belevat på dörren. Och där inifrån hördes en dov röst. Vem kommer i den mörka natt på vägen till mitt hus? Är det ett spöke eller blott en fattig mus? Nej, Pippi, det är vi, skrek Annika. Öppna! Och Pippi, varför sa du det där om spöke? Jag blev så rädd, sa Annika och glömde alldeles bort att gratulera Pippi. Pippi skrattade hjärtligt och slog upp dörren till köket. Oj, vad det var skönt att komma in i ljus och värme. Födelsedagsfesten skulle vara i köket, för där var alltid trevligast. Det fanns ju bara två rum i huset på nedre botten. Det ena var salongen. Och där finns ju bara en möbel. Och det andra var Pippis sovrum. Men köket var stort och rymligt. Och Pippi hade gjort så fint ordning där. På golvet hade hon lagt mattor. Och på bordet låg en ny duk som Pippi hade sytt. Blommorna som hon hade broderat såg visserligen rätt märkvärdiga ut, men Pippi påstod att det växte sådana i bortre Indien. Där fanns det sådana blommor och då var ju allt som det skulle. Gardinerna var fördragna och spisen brände så att det knastrade. Hon har ju sådana vedspis som man eldar med ved, vet du. På vedlåren satt herr Nilsson och slog med två grytlock mot varandra. Och längst bort i en vrå stod hästen. Han var ju också bjuden på festen förstås. Nu kom Tommy och Annika äntligen ihåg att de skulle gratulera Pippi. Tommy bockade och Annika neg och så lämnade de fram det gröna paketet och sa: har du nära att gratulera? Pippi tackade och slet ivrigt upp paketet. Och där låg en speldosa. Pippi blev en tokig av förtjusning. Hon klappade Tommy, hon klappade Annika, hon klappade speldosan, hon klappade omslagspappret. Och så vevade hon på speldosan med mycket pling och plång. Och där kom det fram en melodi som hon skulle föreställa: ack du käre Augustin. Pippi vevade och vevade på sin speldosa och tycktes glömma av allt annat. Men plötsligt kom hon ihåg något. Kära hjärtanes, ni måste ju också få era födelsedagspresenter, sa hon. Ja, men det är ju inte våran födelsedag, sa Tommy och Annika. Pippi tittade häpet på dem. Nej, men jag har ju födelsedag, vet jag. Och då kan väl jag ge er födelsedagspresenter också. Eller står det skrivet någonstans i era läxböcker att man inte kan det, va? Är det någonting med pluttifikationen som gör att det inte går, va?
Nej, det är klart att det går, sa Tommy. Fast det brukas inte. Men jag för min del vill gärna ha en present. Jag med, sa Annika. Och då sprang Pippi in i salongen och hämtade två paket som låg på klaffbyrån. När Tommy öppnade sitt paket så hittade han en sorts liten flöjt av elfenben. Och i Annikas paket låg en vacker brosch i form av en fjäril. På fjärilens vingar var det besatt med röda, blå och gröna stenar. När nu alla hade fått sina födelsedagspresenter så var det tid att gå till bords. Massor av kakor och bullar stod uppdukade på bordet. Kakorna var rätt konstiga i fasonen, alltså i formen. Men Pippi påstod att de hade sådana kakor i Kina. Sen hällde Pippi upp choklad med vispgrädde i kopparna. Och sen var det meningen att man skulle sätta sig. Men då sa Tommy, när mamma och pappa har middag får alltid herrarna ett kort där det står vilken dam de ska föra till bordet. Det tycker jag att vi skulle ha också. Kör vind, sa Pippi. Fast det blir värre för oss eftersom det bara är jag som är herre, sa Tommy. Lite tveksamt sådär. Åh, prat, sa Pippi. Tror du att herr Nilsson är en fröken kanske? Nej visst, nej, jag glömde ju herr Nilsson, sa Tommy. Och så satte han sig på veloren och skrev ett kort. Herr Zettergren behagade föra fröken Långstrump. Herr Zettergren, det är jag det, sa han belåtet och visade Pippi-kortet. Och så skrev han på nästa kort. Herr Nilsson behagade föra fröken Zettergren. Ja, men hästen måste ju också ha ett kort, sa Pippi bestämt. Även om inte han får sitta med vid bordet. Och så skrev Tommy efter Pippis diktamen på nästa kort. Hästen behagade stå kvar i hörnet, så får han kakor och socker. Pippi höll kortet under nosen på hästen och sa: Läs här lilla gubben och säg vad du tycker. Och eftersom hästen inte hade någonting emot det, sa ingenting, hade inga invändningar, så bjöd Tommy Pippi i armen och så gick de till bords. Herr Nilsson gjorde inga som helst ansatser att bjuda upp Annika, så Annika tog helt resolut och lyfte fram honom till bordet. Men herr Nilsson, han vägrade sitta på någon stol. Han satte sig direkt på bordet. Inte vill han ha choklad med vispgrädde, men när Pippi hällde vatten i hans kopp så grep han den med båda händerna och drack. Annika och Tommy och Pippi mumsade åt. Jättemycket på bordet. Åh, vad fint de har det här. Ja, wow. Vilken tårta och vilka kakor. De mumsade åt i alla fall. Och Annika, hon sa att om det var sådana kakor de hade i Kina, då skulle hon flytta till Kina när hon blev stor. När herr Nilsson hade tömt sin kopp, då vände han den upp och ner. Och så satte han den på huvudet. När Pippi fick se det gjorde hon likadant. Men eftersom hon inte hade druckit chokladen så kom det en liten rännil ner för chokladen och rann ner för hennes panna och fortsatte över näsan. Pippi sträckte ut tungan och stoppade rinnet. Ingenting får gå till spillo, sa hon. Tommy och Annika, de slickade först ur sina koppar ordentligt och sen satte de också sina på huvudet. Ja, när alla var mätta och belåtna och hästen hade fått vad han skulle så tog Pippi ett rastgrepp i bordstyckens fyra ändar och lyfte av hela bordstycken så koppar och kakfat och allting ramlade om varandra som rätt ner i en säck. Och hela byltet stoppade hon ner i velåren. Ja, jag vill alltid snygga upp lite så fort jag har ätit, sa hon och det skramlade.
Sen skulle man leka. Pippi föreslog att man skulle leka en lek som hette Inte nudda golvet. Eller Inte stöta golvet. Den var mycket enkel. Det enda man kunde göra, det var att kravla runt i köket på alla möbler utan att en endaste gång sätta sin fot på golvet. Pippi hon skuttade runt på ett ögonblick. Men för Tom och Annika gick det ganska bra också. Man började vid diskbänken. Och om man gjorde sig riktigt bredbent då kunde man komma över till spisen. Och från spisen till vedlådan. Och från vedlådan kunde man klättra över till över hatthyllan och ner på bordet. Och därifrån över en stol till hörnskåpet. Mellan hörnskåpet och diskbänket var ett avstånd där på flera meter. Men där stod lyckligtvis hästen. Och man klättrade upp på hästen vid svansändan. Och så i rätt ögonblick gjorde en knyck så hamnade man direkt på diskbänken. Ja, titta här. Man börjar på diskbänken. Och till spisen. Och från spisen till vedlåren. Och så klättrar man på hatthyllan ner på bordet. Sen var det en stol där och hörnskåpet. Och så fick man klättra över hästen. Och hoppa ner på diskbänken igen. Vilket röj gör det. Oj, oj. När de hade hållit på en stund. Och Annikas klänning inte längre var hennes näst finaste. Utan bara hennes näst finaste. Och Tommy hade blivit lika svart som en sotare så då bestämde de sig för att hitta på någonting annat. Om vi skulle gå upp på vinden och hälsa på gastarna, föreslog Pippi. Annika flämtade till. Finns det gastar på vind? Sa hon. Om det finns, massvis, sa Pippi. Det kryllar av olika sorts gastar och spöken där uppe. Man snavar på dem helt enkelt. Ska vi gå dit? Åh, sa Annika och såg förvånad på Pippi. Mamma har sagt att det finns inga spöken och gastar, sa Tommy morskt. Tror jag det, sa Pippi. Ingen annanstans än här, för de bor på min vind, alla som finns. Och det lönar sig inte att be dem att flytta. Men de är inte farliga. De bara nyper den i armarna så det blir lite blåmärken. Och så tjuter de och spelar käglor med sina huvuden. Spelar de käglor med sina huvuden? Sa Annika. Just vad de gör, sa Pippi. Kom så går vi upp och pratar med dem. Jag är bra på käglor. Tom ville ju visa att han inte var rädd. Och på sätt och vis så skulle han gärna vilja se en gast eller ett spöke. Det skulle vara någonting att berätta för pojkarna i skolan. Dessutom tröstade han sig med att gastarna nog inte skulle våga sig på Pippi. Han bestämde sig för att gå med. Stackars Annika ville på inga villkor. Men så kom hon att tänka på att möjligen en liten gast kunde slinka ner till henne medan hon satt ensam i köket. Och det avgjorde saken. Hellre tillsammans med Pippi och Tommy bland tusen gastar, en ensam med det allra minsta lilla gastbarn i köket. Pippi gick först. Hon öppnade dörren till vindstrappan. Det var kolsvart. Tommy höll ett stadigt tag i Pippi. Och Annika höll ett ännu stadigare tag i Tommy. Så gick de upp för trappan. Det knakade och knarrade för varje steg de tog. Tommy började undra om det inte hade varit bättre att låta bli. Annika, hon behövde inte undra. För hon var helt säker på den saken. Det hade varit bättre att låta bli. Så småningom tog trappan slut och de stod på vinden. Alldeles mörkt var det där. Så när som på en liten månstrimma. Som föll in tvärs över golvet. Det suckade och pep i alla vrår när vinden blåste in genom springorna. Hej alla gastar! Skrek Pippi.
Men om det fanns någon gast där så svarade han åtminstone inte. Var inte det jag kunde tro, sa Pippi. De har gått på styrelsesammanträde i spök- och gasteriföreningen. En suck av lättnad. Undslapp Annika. Och hon hoppades att sammanträdet skulle räcka riktigt länge. Men just då hördes ett förfärligt läte borta från ett hörn i vinden. Kleoit! Läte. Och ögonblicket efteråt så Tommy någonting komma flygande och susande mot henne i mörkret. Han kände att det liksom fläktade till honom i pannan. Och han såg något svart försvinna ut genom ett fönster som stod öppet. Så han skrek rakt ut. En gast! En gast! Och Annika stämde in hon också. Och den stackaren kommer nog för sent till sammanträdet, sa Pippi glatt. Om det nu var en gast. Och inte en uggla. Förresten finns det inga gastar, fortsatte hon efter en stund. Så ju mer jag tänker på det så var det nog en uggla. Den som påstår att det finns gastar ska ändå ta vrida om näsan på. Ja, men det sa du ju själv, sa Annika. Ja, så gjorde jag det, sa Pippi. Då ska minsann också vrida om näsan på mig. Och så tog hon ett stadigt tag om sin egen näsa. Och så vred hon om. Efter det så kände sig Tom och Annika lite lugnare. De var till och med så modiga att de vågade gå fram till fönstret och titta ut genom trädgården. Och stora mörka skyar det förbi på himlen och gjorde sitt bästa för att skymma månen. Och träden susade. Tommy och Annika vände sig om. Men då, så förfärligt, så såg de en vit gestalt som kom emot dem. Ett spöke, skrek Tommy vilt. Annika var så rädd att hon inte ens kunde skrika. Gestalten kom allt närmare och närmare och Tommy och Annika kramade varandra och blundade. Men då hörde hon spöket säga. Titta vad jag hittade. Pappas nattskjorta låg i en gammal sjömanskista där borta. Om man lägger upp den ner omkring så kan faktiskt jag också ha den. Då kom Pippi fram till dem med nattskjortan som slafsade runt benen. Åh, Pippi, jag kunde ha dött av förskräckelse, sa Annika. Ja, men nattskjortor är inget farliga, sa Pippi. De bits inte. Inte annat än till självförsvar. Nu bestämde sig Pippi för att genomsöka skattkistan ordentligt. Hon lyfte fram den till fönstret och öppnade locket så det sparsamma månljuset föll över innehållet. Där låg lite gamla kläder, de vräkte hon ut på golvet. Sen låg det där en kikare, ett par gamla böcker, tre pistoler, wow, en värja och en påse med guldpengar. Där är guldpengarna. Tiddelipom, piddelidej, sa Pippi belåtet. Så spännande, sa Tommy. Pippi samlade ihop alltsammans i nattskjortan och så gick de ner i köket igen. Annika var mycket nöjd med att komma ner från vinden. Låt aldrig barn handskas med skjutvapen, sa Pippi. Och så tog hon en pistol i vardera handen. I annat fall kan det lätt hända en olycka, sa hon och tryckte av båda pistolerna på en gång. Och det där smällde duktigt, konstaterade hon och tittade upp i taket. Och det syntes två hål i taket där kulorna hade gått in. Vem vet, sa hon, förhoppningsfullt. Kanske kulorna har gått tvärs genom taket och träffat några av gastarna i benen. Det ska lära dem att tänka sig för lite. När de härnäst ämnar sätta igång och skrämma små oskyldiga barn. För att även om de inte finns så behöver de inte skrämma folk från vettet. För det skulle jag tro. Vill ni ha varsin pistol förresten? Frågade hon. Tommy blev hänförd. Annika ville också gärna ha en pistol, bara den inte var laddad.
Nu kan vi bilda ett rövarband om vi vill, sa Pippi och satte kikaren för ögonen. Men den här kan jag nästan se lopporna i Sydamerika, tror jag. Den blir också väldigt bra om vi ska bilda ett rövarband. Just då så bultade det på dörren. Det var Tommys och Annikas pappa som kom för att hämta hem sina barn. Det var läggdags för länge sedan, påstod han. Så Tommy och Annika fick bråttom att tacka och säga adjö och samla ihop sina tillhörigheter. Flöjten och bråsen. Pistolerna fick stanna kvar hos Pippi. Pippi följde sina gäster ut på verandan och såg dem försvinna nedför trädgårdsgången. De vände sig om och vinkade åt Pippi. Ljuset inifrån föll över henne. Där stod hon med sina styva flätor och sin pappas nattskjorta som slafsade om fötterna på henne. En hand höll hon en pistol och en andra höll hon en värja. Och höjde dem upp i luften. När Tommy och Annika och deras pappa kom till grinden så hörde de att någonting ropade efter dem. De stannade och lyssnade. Det susade i träden så de knappt kunde höra henne. Men de hörde i alla fall. Och ropade: jag ska bli sjörövare när jag blir stor, skrek hon. Ska ni det? Och det var berättelsen om Pippi när hon firade sin födelsedag.